Jag heter Oskar Semsyrup och är rektor på Nordic International School i Norrköping. På jobbet heter jag Mr. Sem och har jobbat som rektor på skolan sedan i juni 2023 och trivs jättebra. Och jag började också jobba för att jag var intresserad av att jobba med en internationell profil där man förbereder eleverna för att liksom kunna jobba kanske i hela världen och resa och förflytta sig och ta sig an världen. Och då behöver man ha med sig engelska och man behöver ha mycket kunskaper. Och det är någonting som jag kände med mig redan från början att det står det här konceptet för och det står Nordic för. Jag heter Annika Snell von Dyben och har jobbat som lärare i 25 år. Och på Nordic i snart ett år, började efter sportlovet. Jag undervisar i svenska, men är utbildad i svenska och franska. För mig som har jobbat inom en kommunal skola så var det här som att komma hem. Jag har fått en ny familj. Alla elever är jättetrevliga, vänliga, gulliga, helt fantastiska. Till viss del skulle man kunna säga att vi är en gammaldags skola. Vi vill gå tillbaka lite grann till att säga att läraren ska ha kommandot över undervisningen. Läraren ska ha ansvar för undervisningen. Och vi ska använda datorer såklart när det är befogat. Och vi ska använda metoder som involverar eleverna också såklart. Så att det är ett aktivt lärande hos våra elever. Men det är ändå läraren som är ansvarig för undervisningen. Och läraren måste ha kontroll över lektionerna så att det till exempel är studiero. Och ha också en uppbackning från skolan så att det kan upprätthålla studieron. För mig innebär det att man genom tydlighet och konsekvenser och en ödmjukhet får eleverna att prestera så mycket de bara kan. Så att man når så höga resultat som möjligt utifrån elevernas nivå, vad de kan prestera. Så att man hjälper dem och stöttar dem, men att man är tydlig i vad som gäller med line-up och hur man får lektionen att fungera. Det är egentligen ganska enkelt att förklara. Jag är helt säker på att det blir bättre på skolan om det är lugna lektioner och eleverna har fokus på det de ska av lektionerna. Och om de dessutom behandlar varandra med respekt både på lektionerna och utanför lektionerna. Då gör ju att man kan ha fokus på det man är här för, alltså att lära sig mycket och att må bra tillsammans. Och då behöver man både ha fokus på att jobba hårt och ha fokus på studiero och ägna varje minut och varje tid åt att lära sig mycket. Men man kan ju bara göra det tror jag om man är riktigt trygg tillsammans och man mår bra ihop. Och då är det här med be kind viktigt också. Att vi är snälla mot varandra, att vi ser till att vi gör schyssta saker mot varandra och att både lärarna och eleverna har bra relationer mellan varandra. Och det behöver man jobba aktivt med så att det blir så också, att det håller sig så. Work hard, be kind, det är att, ja, som det är. Att jobba hårt och vara snäll. Som till exempel om man vet det, är lite inte klar med en presentation och det är snart dags att lämna in. Gör det snabbt men gör det också bra. Be kind då. Om du hittar någon som vet det, är lite förlorad vad de är. Då kan man fråga vad ska de till, de svarar och då säger det är ditåt. Nu den senaste tiden så har vi jobbat med att skapa en gemensam vision, en långsiktig riktning för skolan. Och den kommer ju ta utgångspunkt i Work Hard Be Kind. Och då har eleverna och personalen i lite olika workshops och övningar fått sätta ord på vad de själva tycker är viktigt när det gäller Work Hard och Be Kind. Ja, vi har ju sedan tidigare haft en kultur att man jobbar hårt och man siktar högt med sina betyg och man sätter höga mål för sig själv som elev och som lärare. Men det vi har sett är att vi också med tiden har utvecklat tävlingar och arbetssätt som stödjer det här. Så det finns både en kultur och en förväntan om att man ska jobba hårt och lyckas på skolan. Men det finns också faktiskt olika sätt att följa upp lärarnas arbete och elevernas arbete. Så att vi ser hur utvecklas eleverna. Vi följer upp det betydligt tätare skulle jag säga än vad man gör på andra skolor. Och vi har också fler tävlingar eller olika inslag som gör att man sporrar eleverna till att utvecklas mer och ta liksom de där extra kliven. Hej, jag heter Sofie. Jag började i Nordic när jag gick i fyran och jag har gått här i 4 år, så just nu går jag i årskurs 8. Och Nordic är en jättebra skola verkligen. Man får liksom all hjälp man behöver, det är studier och på lektionerna och alla lärare är jättetrevliga och liksom jättebra bara. På Nordic har vi Work Hard Be Kind och det innebär att man ska kämpa för sina mål, men samtidigt så ska man vara liksom trevlig mot sin omgivning och man ska alltid ha respekt mot allt och alla.
Work hard, be kind. Nej, jag skulle råda alla mina forna kollegor att söka sig hit. Det är en fantastisk skola, bra ledning, jättebra skolmat och helt underbara lokaler.